ta inte skit på jobbet. Nej, men acceptera inte såna erbjudanden. Nej, det är ju rätt mycket kontorsdrama i den här serien. Så vi har ju fått lite real life kontorshändelser på lappar här. Jag nämnde till min chef att jag ville börja studera. Han tyckte att det var en bra idé och sa att han kunde hjälpa till att betala då han inte ville ha kvar mig som anställd. Ja, du. Of no name. Fan, men gud. Alltså den personen fick då utbildningen betald. Ja, han, ja. Slipper se sen. Pilot. Tips från oss. Ta pilotutbildning. Eller det dyraste egentligen. Min kollega har för vana att klippa sina tånaglar vid skrivbordet. Idag klagade hon på att hennes datormusen har... Vad hon inte vet att det är mitt fel. Jag har minskat musens känslighet. Men fuck henne. Vem fan klipper sina tånaglar på kontoret? Ew, alltså den är äcklig. Det är jätteäckligt, men jag förstår inte straffet var så konstigt. Om man, jag förstår absolut att man liksom tycker att det är fullständigt vidrigt. Och helt fel. Det är klart som fan att man får inte klippa sina tånaglar på jobbet. Nej, man gör det på toaletten i enskildhet och med människor man känner oerhört väl. Ja, absolut. Eller typ alltid själv. Häromdagen så åt jag mexikanskt ris till lunch på kontoret. Min chef kom förbi och erbjöd mig lite av hans kyckling. Han sa, gå till kylen och ta lunchlådan med fajitakött. Det passar perfekt till ditt ris. Efter lunchen så gick jag till hans kontor för att ge tillbaka matlådan. Och då sa han, det där är inte min matlåda. Det visade sig då att jag hade ätit någon annans lunch av misstag. Kvinnan vars kycklingfajitas jag åt är så förbannad. Och nej, jag har inte erkänt det ännu om ni undrar. Alltså, spontant så bara, inte det bara jävligt märkligt av en chef? Bara, ja, jag tycker också det. Jag skulle inte vilja äta någon annans köttfärs som jag lägger till kylen. Och varför vill du att jag, varför vill du så gärna att jag ska äta? Ja, det är konstigt. Så ta min gamla mat, jag behöver den inte. Okej, då var det ju så här då. Hon sitter där och äter det här riset. Och jag vet inte hur mexikanskt ris ser ut, men då fantiserar jag om att det är liksom... Att det ser torftigt ut. Att chefen kommer förbi. Så där torftigt kan du inte äta till lunch. Du måste ta den här köttfärsen. Vi har ingen varmvatten på kontoret och ingen verkar ta tag i problemet. Det har varit så i över 5 månader nu. Dessutom så vägrar vår chef anställa någon under 21 år eftersom de är idioter. Det är ju jättetydligt. Det är han som är idiot. Ja, exakt. Ja. Ja, men det är ju han som är idioten. Ja. Okej, lyssna. Min kollega stal en så kallad special brownie från kylen och blev sen förbannad över att han blev hög av maten han snodde. Dock ser det inte ut som man kommer att få behålla jobbet så länge till, så alla på kontoret låtsas som att vi inte vet vems special brownie det var. Jag är så dum i huvudet så jag fattar inte det där vad special brownie innebar för långt in i texten. Jag är så oskyldig människa. Nej, och han tänkte att det här, åh vad bra, det är någon som har köpt brownies. Här finns en kvar, de andra har redan ätit. Exakt, tänkte han, fan vad nice, den är min, jag tar den. Han åt den och sen blev han arg för att han blev hög. Tråkig person tycker jag. Receptionisten på mitt kontor... Nej, jag skojar. Nu kommer jag aldrig få någon jobb som skådis igen. Det här är bara på skoj. Receptionisten på mitt kontor klagar på att folk pratar alldeles för mycket med henne så hon inte kan arbeta. Samtidigt så klagar hon också på att vissa människor inte säger hej till henne tillräckligt ofta. Snap! Var det allt? Det var allt. Nej, men vet du vad? Jag ställer mig... direkt på receptionistens sida utan att veta någonting. Och jag, varför? I don't know. För att jag inbillar mig att receptionisten är liksom den socialt underlägsna i den här situationen. Mm, jag köper det. Mm. Tips till den som skickade in lappen, var lite mer ödmjuk. Kolla på Kärlek och Anarki. Det är... ja. På Netflix?